Hej! Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag diskutera den ökande frekvensen försök att på olika sätt tysta meningsmotståndare. Med avstamp i detta ger jag en lektion i tolerans och toleransens betydelse. I takt med att ny teknologi förändrar hur kommunikation bedrivs förändras även maktstrukturerna. Nya grupper bereds tillträde till offentligheten medan äldre plattformar tappar i relevans. I sin yrvakenhet blir resultatet initiellt ofta lite grovhugget. Ett historiskt exempel på detta kan sägas vara journalismen. I svallvågorna av ett äldre tekniskt genombrott i mitten av 1400-talet, tryckpressen, började pamfletter och skrivelser till kungligheter och adelsmäns förtret fritt cirkuleras i många europeiska länder. Deras folkliga och ofta spretigt kritiska texter sades vara farliga, osanna och direkt omoraliska. På 1580-talet inrättades därför ämbetet Inspector Typographia och tryckerierna olagligförklarades. 100 år senare kom den första censurförordningen och ännu 1763 fick ingen trycka något utan statligt tillstånd. Den 2 december 1766 lagstiftade Sveriges riksdag igenom världens första tryckfrihetsförordning. Den avskaffade både statens censurmakt och gjorde myndighetsförhandlingar offentliga. Vi står nu mitt i ett nytt tekniskt paradigmskifte. Now that I've gotten on the internet, I'd rather be on my computer than doing just about anything. Där information digitaliseras och decentraliseras. Ännu en gång rivs etablerade maktstrukturer, men denna gång är det journalismen som förlorar sin makt till förmån för enskilda medborgare. De nya arenornas samtal är påtagligt yrvaket, trevande och gränsutforskande. Dess motståndare vill ånyo hävda att det hela är ett oönskat samtal präglat av osanning och omoral med destruktiva förtecken. Ett talande exempel är att Aftonbladets redaktion internt beskrev sitt eget kommentarsfält med tillmälet "pissrännan" innan det helt stängdes ner. Det är angeläget att inte misstolka de nya kommunikationsformernas utforskande spretighet och folklighet som ett intrinsikalt tillkortakommande. Det är en nödvändig mognadsfas. Det finns både tekniska och nätsociala vägar fram för ett pluralistiskt samtal utan centrala begränsningar. Önskan att återvända till det bekant ordnade är dock hos vissa grupper påtaglig. En av de mer tveksamma reaktionerna på det nya samtalsformatet är driften att försöka stoppa meningsmotståndare från att yttra sig och att förhindra kulturella uttryck som man inte uppskattar. Ett av de mer aparta exemplen på det förra är när journalisten och debattören Thomas Gür i Almedalen i förra veckan av kyrkan förhindrades hålla en offentlig sammankomst genom en klockringning i protest. För var och en av de här butikerna är de här 3 månaderna upprättelse. Nu ringer kyrkklockorna! Jag har hört att det fanns ett demonstrationstillstånd här, eller mötestillstånd Det behöver man inte. på den här tomten. Det behöver man inte. Varför kommer du inte att säga det istället? Den uppbragte domprosten Mats Hermansson, som har en väldokumenterat vänsteraktivistisk historik, medgav i efterhand att tilltaget var överilat, men vill även göra gällande att stämningen var obehaglig. Av de videoklipp från eventet som cirkulerar framstår den städade publiken i övre medelåldern inte nödvändigtvis fullständigt oregelig. Jag ska idag presentera 9,5 teser. En subjektiv obehagsupplevelse är däremot problematisk som försvar för att ingripa mot yttrandefriheten. Matteus evangeliet 23:15 ligger i sammanhanget nära till hands. Ve er, skriftlärda och fariseer, ni hycklare, ni far omkring över land och hav för att göra någon till proselyt, och när han har blivit det gör ni honom till ett Gehennas barn dubbelt värre än ni själva. Det vilar en sorglig poetik över kyrkklockor som ringer för att tysta istället för att kalla.
I den bredast tänkbara kontrast som via digitala medier nu ännu bereds mig kan jag nu kasta mig från kritik av en kyrkans man till försvar av ett musikstycke om pedofili. I förra veckan drabbades komikern Anton Magnusson, i sammanhanget känd under sitt artistnamn Mr Cool, av en kritikstorm för ett plurilt och provokativt hiphop-spår om pedofili. Man kan rättmätigen problematisera huruvida detta bär konstituera god smak. Det är inte heller orimligt att avstå från att konsumera denna typ av humor. Det är däremot ett otillräckligt skäl att yrka på förbud för att man inte uppskattar en kulturyttring. Och det är faktiskt under all kritik att samla en armé av uppbragta individer med målsättningen att inte bara tysta personen i fråga utan även att söka frånta vederbörande alla möjligheter till försörjning. Nu, med ännu ett utstuderat drastiskt hopp vill jag nu påvisa detta fenomens gränsöverskridande olämplighet genom att gå från Mr Cools Onkel Konkel-traditionsprosa direkt till en Pride-parad i Almedalen, där en medlem av Nordiska motståndsrörelsen på ett obehagligt och konfrontativt sätt angriper en fredlig flaggdemonstration. Precis som i tidigare nämnda fall står det var och en fritt att tycka vad man vill om Pride-rörelsen. På samma sätt är det oacceptabelt att hindra dem från att fredligt redogöra för de frågor de önskar kommunicera. Denna tendens är internationell. En modern och bekymmersam tendens på amerikanska universitet är att söka tysta meningsmotståndare genom larm och överröstning. Den i vissa cirklar kontroversiella kanadensiska kliniska psykologen Jordan B. Peterson hindras återkommande från att föreläsa av organiserade aktivister som hyser målsättningen att förhindra hans föreläsningar från att höras. 2013 plockades barockmålaren G.E. Schröders målning av Juno ner efter 130 år i Sveriges riksdags gästmatsal, vilket av den socialdemokratiska domarnämndsledamoten Susanne Eberstein motiverades med orden: "Det är tråkigt med en barbröstad kvinna när jag sitter på offentliga middagar med utländska gäster. Jag tycker det känns lite svårt att sitta där med män som tittar på oss kvinnor." Ytterst belyser samtliga dessa exempel en toleransproblematik. Svenska Akademins ordbok låter göra gällande att ordet tolerans i korta ordalag betyder förmågan och viljan att tolerera något man är kritisk mot att existera och pågå. Att vara tolerant innebär inte att bekämpa vad man tycker är fel från att få existera. Att vara vegansk planekonomisk genusninja som slåss för just veganism, planekonomi och genuskunskap, medan man hotar och vill förhindra rika köttätande cis-män, gör en inte tolerant. Det gör en 100% intolerant. Att vara nationalist med antipati mot queer-rörelsen som kämpar för en nationalstat utan bögar medan man försöker skrämma liberaler och pride-rörelsen till tystnad är 100% intolerant. Dessa båda motiv är identiska i metod, även om målbilderna är diametralt motsatta. Vetenskapsteoretikern Karl Popper formulerade vad som brukar kallas toleransens paradox, vilken i korthet ställer och besvarar frågan: bör ett tolerant samhälle tolerera intolerans? Om tolerans utsträcks till de intoleranta vidgas deras inflytande till den punkt att toleransen elimineras. Paradoxalt kan toleransens försvarare inte tolerera intolerans. Denna slutsats förpliktigar ett samhälle som önskar skörda de frukter en tolerant, öppen och liberal samhällsbildning erbjuder att pröva och utmäta gränserna för vad som utgör intolerans. I det nya kommunikationslandskap, vilket låter dynamiska, nya och kommunikativt ganska oerfarna grupperingar att öppet mötas, måste därför frågan om intoleransbegreppet prövas. Och detta sansat, pluralistiskt och över tid. Motargument är inte hat. En animerad debatt utgör inte förtryck.
En upplevelse av kränkthet, att inte uppskatta ett uttryck eller att önska slippa en företeelse gör inte de oönskade företeelserna till hets eller intolerans. De legitimerar inte krav på förbud eller eliminering. De utgör den civiliserade medborgarens marshmallow-prov. Den som önskar bevärdigas utrymme att som individ fritt åtnjuta det fria samhällets privilegier måste som pris behärska den impulskontroll som den uppskjutna belöningen utgör. Att uthärda de företeelser man själv inte uppskattar och samtidigt i demokratisk ordning löpande pröva och upprätthålla en definition av vad som utgör verklig intolerans. En tydlig indikation på det senare är att exempelvis låta kyrkans klockor ringa för att överrösta en meningsmotståndares tal. Att söka förbjuda gränsöverskridande humor som man subjektivt inte uppskattar. Att med våld ta demonstrerandes flaggor och att med skrän förhindra en sansad motpart från att få tala. Håll gränsen, sa en gång Thorbjörn Fälldin. Görs inte detta gentemot den verkliga intoleransen kommer varken en YouTube-kanal som den här, konträra konstverk eller Pornhub att tillåtas existera innan den digitala kommunikationserans barnsjukdomar hunnit läka ut. Tycker du att frihet är viktigt och bör försvaras mot alla förbuds- och våldsverkare? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Och skriv gärna en rad om dina egna erfarenheter av intolerans, hur den kan definieras och i demokratisk ordning motverkas. Jag uppskattar alla respektfulla kommentarer. För de av er som uppskattar min YouTube-kanal får ni gärna stötta mig via Patreon, det finns en länk för det här nedanför. Jag heter Henrik Jönsson. Tack för mig och tack för att ni är toleranta att lyssna på mig.